Heder och rättvisa, viktiga ord. Heder och rättvisa är två viktiga begrepp som har en betydande roll i vårt samhälle. Dessa ord representerar grundläggande principer och värden som vi strävar efter att upprätthålla och främja. Att ha en förståelse för betydelsen av dessa ord är avgörande för att skapa en rättvis och harmonisk värld. Här är tio ord och deras betydelser relaterade till heder och rättvisa. Heder, att vara ärlig, rättvis och ansvarstagande i ens handlingar. Att ha integritet och stå för sina värderingar och principer. Rättvisa, principen om att ge varje individ det de förtjänar och att behandla alla lika och rättvist. Att göra rätt och undvika orättvisa. Ärlighet, att vara sanningsenlig och opartisk i ens ord och handlingar. Att undvika bedrägeri eller osanningar. Jämlikhet. Principen om att alla människor är lika värda och har samma rättigheter och möjligheter. Att behandla alla med respekt och rättvisa oavsett kön, ras, religion eller socioekonomisk bakgrund. Empati. Att känna och förstå andras känslor och perspektiv. Att vara medkännande och visa medlidande mot andra. Sanning. Att vara ärlig och motsäga lögner eller falska påståenden. Att sträva efter att upptäcka sanningen och agera därefter. Rättssäkerhet. Principen om att rättssystemet ska vara rättvist och att alla individer har rätt till en rättvis rättegång. Att rättvisa ska vara tillgänglig för alla. Ansvar, att ta ansvar för ens handlingar och konsekvenser, att agera med omtanke och ta ställning för det som är rätt. Solidaritet, att visa stöd och sammanhållning med andra, särskilt de som är utsatta eller diskriminerade, att kämpa för rättvisa och jämlikhet. Moral, de principer och värderingar som styr en persons handlingar och beslut, att följa en uppförandekod som bygger på rättvisa och heder, dessa ord och deras betydelser utgör grunden för ett samhälle som strävar efter att främja heder och rättvisa. Genom att förstå dessa begrepp och leva efter dem kan vi bidra till att skapa en värld där alla behandlas rättvist och med respekt. Det är viktigt att integrera dessa principer i våra dagliga liv och agera som förebilder för andra, så att vi kan bygga starka och rättvisa samhällen.